Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag så ska jag göra Randoms Genetic Challenge igen. För det var många av er som gillade den och ville se en till del. Men ja, vi ska väl börja med att göra killen. Och jag tänker att jag ska slumpa kläderna på simmarna den här gången också. För det var många som hade önskemål om det. Men då ska vi se, vi börjar väl att slumpa kroppen på han. 1, 2, 3, 4, 5. Och vi får se ifall vi har, om vi får liksom lika fina simmar som förra gången eller om vi får, ja, fulare simmar eller hur det blir. 1, 2, 3, 4, 5. Jag ska bara ta bort glasögonen. Okej, då börjar vi med huvudform. 1, 2, 3, 4, 5. Och jag hoppas att jag inte glömmer att slumpa någonting. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det blir i alla fall, alltså simmen ser ju helt annorlunda ut mot hur det blev sist. Och det är ju kul, så att man får se lite olika. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Och då är det väl käken kanske är kvar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, vi fick inga såna här utstående öron sist, men nu fick vi det och det är ganska stor chans för det finns bara tre olika öron man kan få. Då har vi slumpat allting i ansiktet, hoppas jag. Kunde man slumpa tänderna? Jag ska kolla. Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Det är inte så ofta man ser tänderna på simmarna, men det är väl kul att slumpa det i alla fall. Det är synd att man inte kan slumpa sminket, för jag tror att det hade kunnat se väldigt roligt ut. Men ja, då blir det kläderna. 1, 2, 3, 4, 5. En tröja som jag typ aldrig använt, tror jag. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det hade varit kul om man hade fått kanintofflorna. Jag kommer inte slumpa alla klädstilar utan jag tar bara vardagskläder. Accessoarer kan man inte slumpa. Kan man slumpa hattar, går att slumpa. 1, 2, 3, 4, 5. En sån här. Eller om jag borde slumpa håret istället för hattar, för annars blir det ju att de typ måste ha hattar. 1, 2, 3, 4, 5. Och nej, nu ändrades typ färgen på hans ögonbryn, men det gör väl ingenting. 1, 2, 3, 4, 5. Rosa skägg, blå ögonbryn och brunt hår. Och accessoarer går inte att slumpa, så jag tror inte att vi har glömt någonting på han. Så då går vi över till mamman i familjen. Man skulle ju såklart kunna göra med två papper eller två mammor också, men för liksom att det blir kanske lite roligare att se en kille och en tjej, så därför gör jag två, ja, en mamma och en pappa. Då ska vi se, vi börjar att göra kroppen. 1, 2, 3, 4, 5. Okej, jag menar att jag skulle göra liksom själva kroppen, men vi råkar börja med kläderna. 1, 2, 3, 4, 5. Jag har aldrig använt den här toppen, tror jag. Och jag skulle inte använda ett par tights till just den här toppen, så det är väl lite kul. 1, 2, 3, 4, 5. Små tofflor. Då ska jag göra själva kroppsformen. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Och så har vi då ansiktet. En, två,
3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Vänta, tryckte jag 4? Det kändes som att inget hände, jag vet inte. Hon fick såna tänder i alla fall. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det är kul i alla fall att man får så här simmar som kan se helt annorlunda ut mot hur man skulle skapa simmar själv annars. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Då blev det 2. 3, 4, 5. Jag vet inte om jag missar att klicka på den här ibland eller om jag missar att se att det ändras lite grann. 1, 2, 3, 4, 5. Hon fick, ja, inte utstående öron. Då är det håret. Jag ska bara klicka bort så att ögonbrynen, eller jag borde klicka bort matcha frisyr från början, men jag får göra det efterhand för jag glömde det. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det var väl allting. Lite irriterande bara att håret går igenom kroppen på henne. Men ja, då har vi mamman. Hon ser ut så här. Hon blev ju faktiskt ganska söt. Liksom, ja, helt okej. För att vara helt slumpad. Visst, klädstilen kanske inte var så fin, men det får duga. Och pappan, han blev ju också helt okej. Det skulle vara kul om man fick någon så här sim som verkligen ser extrem ut. En sån här utmaning, och det kan man ju säkert få också. Men då ska vi slumpa fram deras barn. Lek med genetik. Och jag gjorde ju ett tjejbarn sist, så jag tänker att jag gör en kille den här gången. Och så får det vara en tonåring. Och då ska vi slumpa tonåringen 5 gånger. 1, 2, 3, 4 och 5. Och det här blev då tonåringen. Han ser lite arg ut typ, men ja, annars så ser han väl helt okej ut också. Man kan ju tro att det kommer bli mycket värre när man slumpar fram allting, men det blir faktiskt inte så farligt. Men ja, då ska jag fixa om han eller styla han lite, och jag får ju ändra hår och kläder. Jag tror man får ändra ögonbryn också, för man kan ju liksom noppa ögonbryn och färga ögonbryn och sånt i verkligheten. Men jag tänker att jag låter ögonbrynen vara som de är ändå, och så kommer jag tillbaka alldeles strax. Då är jag färdig med hur jag stylar han, och för mig det tar ju ganska mycket längre tid att göra tjejer, för då har jag ju lite mer custom content och sånt, och man sminkar dem och grejer. Så det jag gjort på han är ju att byta hår och byta kläder, så ja, det går ju ganska fort att fixa till han ändå. Men ja, det här blev då slutresultatet. Ja, helt okej ändå. Ni kan få se mamman en gång till. Så ser hon ut. Och pappan en gång till. Så ja, sonen blev ju definitivt mest lik sin pappa.
Men ja, det var allting för den här videon. Vill ni se fler såna här videos så kommer jag göra flera. Men jag hoppas att ni gillar videon, så ses vi snart igen. Hej då!